Men det är klart, högern menar ju att alla Sveriges pensionärer ska kunna leva ett gott liv. Och det här kan jag säga, detta gör mig riktigt, riktigt förbannad. Vi socialdemokrater skulle gladeligen sätta stopp för det här och nu. Det ska vara en självklarhet att den som har slitit ett helt yrkesliv ska hamna i fattigdom. Det ska vara en självklarhet